Hej och välkomna tillbaka. Vi har nu haft en liten paus i Arena Energi. Ni har förhoppningsvis fått lite kaffe. Det har varit lite diskussioner i chatten och ni har också kunnat göra ett litet medskick till oss i branschen. Vad som är den viktigaste frågan. Vi ser till att det kommer med övrig dokumentation ut efteråt. Vi går nu in på upploppet på Arena Energi och nu är det vi på Energiföretagen som håller i slutet på programmet. Vår vd Åsa Pettersson, hon kommer att inleda med ett samtal om fjärrvärmefrågorna tillsammans med Växjö Energi. Därefter så kommer hon få sällskap av kollegan Helene Samuelsson och de kommer prata lite om vilka frågor som är viktiga för branschen inför valet. Och slutligen så kommer energiminister Anders Ygeman att ansluta på länk och ha ett samtal med Åsa om de energipolitiska frågorna som vi har resonerat kring under dagen här. Så att med detta så skulle jag vilja önska Åsa Pettersson välkommen in. Tack så mycket för det, Hannes. Ja, nu har det blivit dags att tala lite om fjärrvärmens framtid. Kraft och fjärrvärmen spelar ju en väldigt viktig roll i energisystemet idag och bidrar med en stabil energiförsörjning som är planerbar. Detta är viktigt, inte minst i ljuset av den ökade elektrifiering som vi står inför som land. Med mig för att diskutera dessa viktiga frågor har jag Erik Tellgren, vd för Växjö Energi. Välkommen, Erik. Hej, Erik. Hej, hej. Hur har du det i Växjö? Jo, det är bra, tack. När du var, hälsade på oss här senast så pratade vi i Rönnberg då. Och de har jag utanför fönstret här. Om man går på de tecknen så kommer vi att göra... Har mycket att stå i under vintersäsongen här. Ja, vi ska ju prata lite om kraft- och fjärrvärmen och de förutsättningar, potential och kanske också även utmaningar som finns för kraft- och fjärrvärmen just nu i Sverige. Växjö kommun var ju tidigt ute och profilerade sig i miljö- och klimatfrågor och jag tänkte börja med att fråga dig vilken roll har lokala Växjö Energi AB haft i detta? Vilken roll spelar ni i detta arbete? Mm. Ja, det stämmer. Vi har väldigt krävande ägare när det gäller hållbar utveckling parat med ekonomisk tillväxt. Så att där har vi väldigt inspirerande mål att leva upp till, som att etablera en fossilfri egen verksamhet redan nu till 2020, vilket också skedde. Bredbandsmål, ha en levande landsbygd och stad här, 95% i 4 kommuner, 4 ägarkommuner, det har vi också löpt upp till här 2020. Men resan fortsätter, Växjö kommun har ju utmanat och skrivit på ett klimatkontrakt inför 2030 redan att kunna bli en klimatneutral kommun. Det är jätteinspirerande för oss. Vi har kommit långt i det arbetet och det finns fantastiska möjligheter att anamma framåt här med exempelvis tvättning av överskott av växthusgaser i atmosfären. Där har vi en bra plattform för det. Och inte minst att vi finns här som lokal kraftvärme där användningen av hållbar värme och samtidigt leder till en produktion av hållbar och förnybar el som vi kan tillföra nätet. Det är ju vår största bristvara idag för en... Ja, men eller hur? Men om du berättar lite mer om just kraft och fjärrvärmen, liksom hur ser er produktion ut i Växjö idag? Vad använder ni för råvaror idag? Ja, vi har ju... Branschen i stort har ju jobbat stenhårt sedan länge med att göra en omställning till sekundära energiråvaror och att verkligen nyttja spill och restströmmar och spillenergi som finns
i närområdet. Det är ju det som är hållbar utveckling. Och sen kunna dela på det på ett förtjänstfullt och effektivt sätt i fjärrvärmesystemet. Här är vi ju själva omgivna utav skog, Växjö. Här bygger vi i princip bara trähus. Och det är inte bara småhus, utan det är även stora flerbostadshus som byggs i trä i en trähusstrategi som vi har. Så att det är ett livaktigt och hållbart skogsbruk runt omkring här. Och när det används på det här sättet så uppstår ju också möjligheten för oss att ta hand om allt det ris då som blir över som ingen annan kan ta hand om. Så bara i Kronoberg har vi 5 gånger mer skog eller ved i skogen jämfört med för 100 år sedan. Och vi har aldrig haft så mycket ris i skogen att ta hand om. Vi gör vårt för att den ska komma till nytta innan den förmultnar här på några få år till koldioxid igen. Och se till att den kommer till nytta på vägen då genom att ta hand om klenväggigt och klenstammiga grenar, kvistar, toppar. Även rest- och spillströmmar från en livaktig träindustri här med möbler i Lammhult och golvtillverkare, småhustillverkare, sågverk och så vidare som försörjer exempelvis de som bygger flerbostadshus i Växjö. Då. Så det är vårt upptagsområde i närområdet då. Och här finns ju tiotusentals familjejordbruk runt omkring oss med kanske en snittstorlek på halva Kungsträdgården. 3 hektar som de har skött i generationer. Stormen Gudrun var en jobbig sak ur det perspektivet. Men sköter också för kommande generationer. Då. Mm. Så ser ekosystemet ut. Som du säger så finns ju Växjö verkligen i ett skogslän. Hur upplever du att synen på biobränslen är? Vi vet ju att det finns en kritik just nu i EU. Det är mycket diskussioner kring framtiden för biobränslen även i Sverige. Hur är den lokala synen på biobränslen och hur upplever du den här nationella och europeiska diskussionen? Ja, den lokala synen är väl nästan lite oförstående till den här debatten som förs då. Men vi kommer ju själva ifrån en situation där vi faktiskt överutnyttjade skogen och kallade skövlade skogen. Men kom till insikt då under genom 1903 års skogsvårdslag där vi sa att tar man ut något ur skogen måste det återplanteras då. Det var ju en god början. Sen har ju detta fortsatt med ökade miljöhänsyn. Vi förstår att vi inte ska plantera granar på torra tallhöjder för då minskar motståndskraften mot insektsangrepp. Och vi behöver ökat lövträdsinslag och lövträdsdominerad skog har ökat med 50% på ett par decennier. Antal häckande fågelpar har ökat med 8 miljoner sedan 98. Sen finns det djurliv som kräver sina biotoper som man får tänka särskilt på. Men där har vi också en reservatsavsättning i Sverige. Bara den senaste perioden sedan 2015 så har vi öppnat upp över 1000 naturreservat. Det är nästan en per arbetsdag faktiskt. Och så det görs ett fantastiskt arbete i det tysta för att ta de hänsyn till rekreation, biologisk mångfald, ett brukande som leder till en minskad klimatbelastning och även till nytta inom exempelvis bostadsbyggande och energisektorn. Då. Så att det tycker jag är fantastiskt och det präglar väl lite kraftvärmen också att det är lite mer lite osynlig aktör och har varit då. Men det är viktigt att prata om det så att vi har schyssta förutsättningar. Verkligen, tack. Det är ju exempel som vi borde prata om oftare, lyfta hur det ser ut verkligen i det lokala arbetet. Men om vi går in lite på den här diskussionen om skatter och pålagor och kraft- och fjärrvärmens förutsättningar. Hur har det här drabbat er och hur ser du på den nationella politiken i denna fråga? Ja, där kan man ju vara lite bekymrad när vi jobbar med sekundära
råvara som inte är ett primärt uttag utav primära naturresurser utan en verkligen en varsam resurshushållning. Våra egna avloppsflöden, gödsel från stallbacken till biobränslen till biogas, återvinning, energiåtervinning och både inom skogssektorn men även andra verksamhetsområden, hushållssidan och där får man ju jobba. Visst, det finns i hushållsströmmarna och en del verksamhetsströmmar fossila inslag. Och de har vi åtagit oss i en färdplan mot fossilfritt Sverige att jobba stenhårt med. Men det är svårt att jobba i svansen så att säga i sista änden då där det blir en energiåtervinning. Utan vi måste jobba stenhårt uppströms där. Och att belägga då energiåtervinningen med skatt, det kan man känna, det känns lite tveksamt då. Det finns andra avgifter och pålagor som diskuterats. Och det är nog en konsekvens av att kraftvärmen och fjärrvärmen den berör så många sektorer. Skogsindustri, andra industriområden, energisektorn, bostadssektorn, återvinningssektorn. Och alla har sina egna tillsyns- och kontrollmyndigheter som de jobbar med och som har sina tankar och idéer. Men här behövs mer av ett holistiskt synsätt, en systemsyn, ett helhetsperspektiv och det var Energimyndigheten ju inne på här i sin rapport här för något halvår sedan va? Med sitt förslag till just en sånt helhetsgrepp och det får man ju verkligen stödja så att vi inte i okunskap så att säga lägger restriktioner på någonting som har minskat klimatbelastningen med miljontals ton årligen. Ha en varsam resurshushållning med enda sekundära råvaruströmmar som vi nyttjar, inga primära uttag. Och sen faktiskt har en effektreserv, en elproduktionskapacitet på 10 gigawatt. 10 gigawatt, det är mer än kärnkraften i Sverige. Nej, men du ringar verkligen in det här. Det är ju precis det här. Vi behöver titta på det här som en helhet och framförallt lyfta upp det här och åskådliggöra och synliggöra det här bidraget mycket tydligare framåt. Men det är ju intressant, nu har vi diskuterat biobränsle och de insatsvaror som ni har från skogen in till ert fina kraft- och fjärrvärmeverk i Växjö som jag faktiskt har sett med egna ögon förra veckan. Och biobränslen ger ju då neutrala CO2-utsläpp kan man säga. Det är ju cirkulärt och går runt i ett kretslopp. Men ni tittar ju även på att faktiskt skapa så kallade minusutsläpp eller negativa utsläpp. Vill du berätta lite om detta, Erik, och vad det är ni gör? Det ska jag göra. Där har vi ju... Vi gladdes naturligtvis 2019 när vi hade jobbat ner i detalj med en fossilfri egen verksamhet. Resepolicy, egen fordonspark, genom avtal alla våra underentreprenörer som i det här vidsträckta området på Villande, Mo och Lingonröda Tuvor har etablerat bredband till 95% av alla som bor här i Östra Kronoberg. De har också räckt upp handen och sagt fossilbränslefritt, vi förstår och det vill vi bidra med. Förutom produktionen då, inklusive startoljor och lite mindre strömmar där då. Så det tyckte vi var ett achievement att glädjas åt en stund. Men ganska så snabbt så insåg vi att ja, de 250 000 ton eller 200 000 ton i minskad klimatbelastning jämfört med ett elbaserat alternativ som detta innebär då ju. De skulle kunna dubblas till ytterligare 200 000 ton i minskad klimatbelastning genom att vi bröt det här naturliga kretsloppet med start i fotosyntesen som plockar upp koldioxid, bygger de här grenarna och kvistarna som vi tar hand om innan de tillåts förmultna tillbaks till koldioxid och faktiskt permanent bortför dem ur systemet.
Under vintersäsongen här skulle bara lilla Växjö och invånarna här som använder fjärrvärme kunna prestera att vi undantar och tvättar upp över 1000 ton koldioxid, växthusgas per dag. Per dag. Det är ett helt tågsätt som vi hanterar. Och så det är ju nästan en magisk sak. Tänk om det fanns många fler städer. Vi tror att scalability, skalfaktorn här, det är gånger flera hundra faktiskt i Europa. Och bara i Sverige finns ju ett 50-tal liknande anläggningar i storlek som Växjö Energi har då ju. Och det är ju faktiskt så att den här värdekedjan, här finns ju ingenting riktigt så där på plats än, men det var ju ett fantastiskt arbete som utredningen kolon 4 gjorde här, vägen till en klimatpositiv framtid, där man pekade ut faktiskt den stora samhällsnyttan med detta och även en handlingsväg framåt med att börja med 3-5 anläggningar motsvarande cirka 2 miljoner ton årligen i bortplockad och permanent bortförd koldioxid i minskad klimatbelastning. Och det kände vi ju på vår fossilfria plattform. Vi gladdes åt det, men insåg snabbt att det vändes till nästan en skyldighet här att utröna den möjligheten också. I och med att vi har kommit hit. Vi har gjort merparten av investeringen. Och den här värdekedjan, den må vara nyskapande, men den består ju av delar som är kända. Och den här värdekedjan, den håller vi på att få på plats nu. Vi sitter i kommersiella förhandlingar med tågoperatörer, med de som permanent lagrar koldioxid, för de är intresserade av våra projekt och att vi var så tidigt ute. Och den platsen, den positionen att sitta vid förhandlingsbordet, den vill vi inte missa nu. Det låter så oerhört spännande det här, Erik, verkligen. Och jag kan bara hålla tummarna och önska er all lycka till. Vi vet ju, vi jobbar ju med den här frågan också på det politiska planet. Det har skjutits till en del pengar till bio-CCS i budgeten. Inte tillräckligt, det är en fråga vi måste ha fortsatt fokus på. Tack så hemskt mycket till dig, Erik, och för att vi fick höra om alla spännande saker ni gör i Växjö. Ni ligger verkligen i framkant. Stort lycka till och vi ses. Ja, vi ses. Tack så mycket. Tack, Erik. Nu ska vi gå över och prata valfrågor inför valet 2022. Till min hjälp har jag nu i studion Helene Samuelsson. Välkommen, Helene. Tack. Vad kommer att hända inför valet 2022 i energipolitiken? Ja, det är väl någonting som vi alla undrar över. Och vi har idag fått höra väldigt många olika intressanta inlägg i från politiken, men också från våra medlemsföretag och även från näringslivet. Och vi kommer få höra ännu flera under dagen här idag, men också hela dagen imorgon. Men man kan väl kanske sammanfatta det med att hittills så verkar alla på det stora hela ganska överens om att vi står inför en större elektrifiering. Men också att det övergripande syftet är ju då att minska utsläppen av växthusgaser. Vi har pratat om prognoser. Vi har pratat om en fördubbling av elbehovet fram till 2045. Vissa påstår att det är lite mera, andra påstår att det är lite mindre. Men vi är ändå överens om att det är ett stort behov vi ser framför oss. Vi behöver el för produktion av fossilfritt stål. Vi behöver el till batterifabriker. Vi behöver elektrifiera fordonsflottan. Det är många som efterfrågar elen. Många pratar om att vi befinner oss i eller är på väg till eller kanske redan är i någonting som vi kallar för en disruptiv förändring. Och hela den här elektrifieringen som vi står inför, det är ju en jätteutmaning för näringslivet. Och vi har hört om väldigt många spännande innovationer som är på gång. Men i och med att det är en utmaning för näringslivet och en stor möjlighet, så är det också det för politiken och för energibranschen.
Vi står inför samma utmaning och möjlighet att vi ska gå ifrån att förvalta ett färdigbyggt system till att vi måste få fokus på utveckling, ny teknik. Vi kommer se nya marknadsförutsättningar. Vi kommer se nya aktörer i energibranschen och vi kommer se nya intressenter som bryr sig om vad det är vi gör. Så den stora frågan är ju nu, inte kommer det bli en elektrifiering eller inte, utan vad konkret behöver göras? Hur ska det gå till? Vilka viktiga åtgärder behöver vi kunna hantera i den omvandling som det svenska energisystemet står inför? Det ska vi komma in på, Åsa. Men först så skulle jag vilja ställa ett par frågor till dig. I din nya roll, eller ja, du har ju varit här i 6 månader och du har ett långt förflutet inom energibranschen. Men vad är dina intryck här? Alltså, ta politikerna den här utmaningen på allvar? Och ser man till fullo sambandet med klimatutmaningen och den viktiga energipolitiken? Ja, alltså ett typiskt politikersvar på den frågan är väl både ja och nej. Jag tror i ljuset av den stora klimatomställning och de möjligheter som vi ändå ser att industrin står inför i Sverige. Det handlar om svensk industris konkurrenskraft i kombination med fossilfrihet som ger oss som land de här möjligheterna. Där är politiken. Det ser man. Men sen att koppla på vilka åtgärder som faktiskt behövs i energipolitiken. Här ser vi vissa delar att vi har de här politiska frågorna på agendan. Men ofta så faller ju energipolitiken ner och blir väldigt tekniska frågor. Så vi behöver få upp det här och verkligen prata om den här möjligheten vi står inför som land med den här ökade elektrifieringen och ha elektrifieringen tydligt på agendan för politiken. Men vi i energibranschen då, har vi varit tillräckligt tydliga mot politiken vad det är för förutsättningar som vi behöver för att jobba med de här frågorna fullt ut? Vi kan bli ännu tydligare. Här har vi ett stort ansvar som bransch att vad kan vi själva göra och vad behöver politiken komma in och sätta ramarna? Vi behöver ju regelverk, styrmedel och att politiken sätter till de resurser som behövs för att lyckas med detta. Politiken behöver också stötta i acceptans i samhället och den typen av mer övergripande frågor. Och jag tror det här är väldigt mycket ett samarbete så att inte det handlar om nej, politiken har inte gjort det och vi har inte gjort detta, utan pratar vi med varandra så kommer vi kunna lösa det här. Man ser ju ofta i debatten när man pratar energipolitik, det handlar om ett systemperspektiv som är ganska komplext, det är ett stort pussel som behöver läggas och det här samarbetet som du pekar på är otroligt viktigt. Men vad tycker du om debatten? Alltså, är det svårt för politikerna att prata systemsyn eller vill man hellre prata för eller emot olika kraftslag? Hur skulle du vilja se att den här debatten såg ut? Ja, det är ju väldigt lätt att hamna i de här diskussionerna om enskilda kraftslag. Vilken roll spelar kärnkraften och, eller vindkraften? Och ofta sätts det här i motsättning till varandra. Men det är ju inte politikens roll att bestämma exakt vilket kraftslag som ska byggas var eller bygga den här produktionen. Politikens roll är att sätta ramarna och spelreglerna för det här framåt. Och det är ju där vi vill ha diskussionen och dialogen kring helheten. Och här behöver vi se till att diskussionen landar där. Och det är också ett önskemål från oss verkligen att hålla det här på de övergripande spelreglerna. Prata om de viktiga frågorna. På tal om det, tidigare idag så pratade vi också om behovet att ha den här verktygslådan för politiken i energiomställningen. Och energiföretagen representerar 400 olika företag i energibranschen. Allt ifrån, jag hoppas att jag har det här rätt nu, Trelleborg Energi Syd till Jukkasjärvi Energi i Norr. Vi representerar företag med ett fåtal medarbetare, ända upp till kanske 20 000 medarbetare. Våra medlemmars medarbetare är ju faktiskt de som sitter på större delen av Sveriges samlade kompetens i de här i energifrågorna. Så vad skulle vi vilja lyfta upp i valrörelsen och förmedla till politiken? Precis. Då har vi framförallt 3 områden som vi vill lyfta. Det handlar om elsystemet och dess funktion, kraft- och fjärrvärmens villkor och energiomställningens förutsättningar. Och om vi då börjar med läget i elsystemet
så ser vi ju idag ett ansträngt läge. Vi ser att andelen planerbar produktion minskar samtidigt som andelen icke-planerbar produktion ökar. Och här skapas ju en obalans i systemet. Allt fler regioner larmar om kapacitetsbrist på regional nivå i takt med att industrin, näringslivet och transporterna vill bygga ut och expandera, så ser vi då konflikter i kapacitetsutmaningen. Utbyggnad av nät sker inte tillräckligt snabbt och kanske inte på rätt ställen. Och kapaciteten i de näten som finns utnyttjas inte fullt ut. Behoven av tillgänglighet och flexibilitet i elsystemet. Men behövs, och här behöver vi få regelverk och styrmedel på plats för det. Så, för att jobba med de här frågorna, vad behöver vi göra för att möta det? Vilka är våra förslag, eller vad är det vi efterfrågar från politiken, kanske man ska uttrycka det som? Här har vi tre förslag hur vi kan möta den här utmaningen. Och det första förslaget handlar om att vi behöver utreda elmarknadens funktion. Här handlar det både om att skapa incitament för ny elproduktion, både idag och för morgondagen i ljuset av den kraftiga elektrifiering vi står inför. Men vi har ju utmaningar även idag, så här behöver vi få incitament på plats. Men vi behöver också få ett regelverk på plats för att premiera de nytta och se till att vi får de stödtjänster på plats som ett framtida, eller för att förbättra elmarknadens funktion. Här behöver vi helt enkelt titta på en ny marknadsmodell och hur vi bygger in alla de här byggstenarna framåt. Det andra området handlar om ett stärkt stamnät som vi behöver för omställningen. Vi behöver bygga ut stamnäten och det behövs marginal för kommande investeringar. Vi måste peka ut var de här investeringarna behövs och inte heller begränsa då kapaciteten i de ledningar som vi redan har. Det vi kan säga är att vi tror ju inte att det kommer vara särskilt kostsamt att bygga ut för mycket, utan snarare tvärtom. Och det är då någonting som vi måste bereda möjlighet för. Här tror vi att det behövs ett mål för överföringskapacitet framåt för att styra i de här frågorna. Likt det mål för leveranssäkerhet som nu håller på att införas, så behöver vi också ett mål för överföringskapacitet. Det tredje området handlar om att skapa ett långsiktigt regelverk för de regionala och lokala elnäten. Naturligtvis behöver vi hitta en balans här med kunderna som vill ha skäliga elnätsavgifter och samtidigt möta de behov som finns i elnäten, både med en omställning till mer smarta elnät och för att kunna tillgodose den utbyggnad som krävs, bland annat för transportsektorns elektrifiering, men även de behoven vi ser i industrin. Här vet vi ju, det har vi ju en reform som har skjutits på i många år, och här behöver vi ju få det regelverk och en ny elnätsreglering på plats helt enkelt för att stötta ett system i förändring framåt. Du pratade ju om tre olika fokusområden. Det ena var elsystemet som vi har berört nu, och det andra fokusområdet som vi har pratat om, det är kraft- och fjärrvärmens bidrag och de utmaningarna som de står för. Alltså, kraft- och fjärrvärme är ju en väldigt viktig del i energisystemet. Alltså, det är en förutsättning för att allt annat ska fungera helt enkelt. Alltså en viktig kugge i hjulet. Någonting som vi kanske upplever ofta kanske kommer i skuggan i energipolitiken. Men vi måste fundera lite mera på det och faktiskt ta till oss också att 50% av alla fastigheter i Sverige idag värms upp av fjärr- och kraftvärme. Och ungefär 10% av Sveriges el kommer från kraftvärmen. Och så är det idag, och det finns en jättestor potential för det in i framtiden också. Så vilka utmaningar ser du här, Åsa? Du har rätt, Helene, och den här energin ska vi ju komma ihåg är helt väderberoende och en stabil leverans året runt.
Kraftvärmen produceras ju också nära användningen, vilket har stor betydelse för den lokala och regionala effektbalansen. Och som vi hörde här i min dialog med Erik, så är ju ofta kraft- och fjärrvärmen i princip helt fossilfri och baserad på en bioråvara. Samtidigt så har förutsättningarna för kraft- och fjärrvärmen försämrats under senare år i detta lapptäcke av styrmedel och beskattning som har varit ganska oförutsägbar. Och det får ju en betydelse för hela energisystemet, och det har man inte tagit hänsyn till i politiken vid införandet av dessa skatter och styrmedel. Det vi då ser kan göras för att förbättra kraft- och fjärrvärmens förutsättningar är att ta fram en sammanhållen strategi för kraft- och fjärrvärme. Det är det första och kanske det övergripande mest viktiga för att vi ska kunna titta på att alla aktörer och alla som är berörda, alla myndigheter, all politik runt omkring pekar i samma riktning och ger kraft- och fjärrvärme rätt förutsättningar framåt, så behöver vi en sammanhållen strategi. Det här är inte minst viktigt ur ett EU-perspektiv just nu, där vi ju ser att det nya Fit for 55-paketet ställer en hel del krav på både biobränsle och fjärrvärme som egentligen är riktade mot länder som inte alls har kommit lika långt i sin omställning som Sverige, där vi ju är helt fossilfria. Så det här blir en väldigt viktig fråga framöver för oss som ju är i princip färdiga med den omställningen. Ett andra mycket viktigt område är att satsa på negativa utsläpp. Bio-CCS handlar ju om att skilja av koldioxid från skorstenen, samla in den eller fånga in den och lagra den under jord eller i havsbotten, och därmed permanent ta bort det här CO2-utsläppet och skapa ett minusutsläpp eller negativt utsläpp. För att det här ska hända så behövs en marknad, och den marknaden behöver ett incitament för att komma igång. Här har regeringen lagt pengar i den höstbudget som nyligen är presenterad, vilket är jättebra, ett steg i rätt riktning. Men vi kommer inte riktigt hela vägen, så här måste vi fortsätta att fokusera på de frågorna framåt. Det tredje området som jag vill lyfta gällande detta fjärr- och kraftvärme handlar om att sortera ut plasten. Fjärr- och kraftvärmen använder mycket bioråvara, men även en hel del restavfall till förbränning. Och här finns en hel del en andel plast i detta. För att komma åt den här utmaningen så tror vi att det mest effektiva är att fokusera på att minska plastinnehållet i produkterna, men även jobba med sortering och återvinning, för det är det mest effektiva sättet att få bort den kvarvarande plasten i restavfallet. Ja, nu har vi gått igenom två av de tre punkterna, fokusområdena, elsystem och kraft- och fjärrvärme. Vi har ett tredje område som vi vill att politiken ska fokusera på. Och det är kanske lite annorlunda än de andra som är ganska tekniska och handlar väldigt mycket om produktion och så, men inte, det är absolut lika viktigt ändå. Och det som vi tittar på här då, det är ju alltså energiomställningens förutsättningar. Och vad menar vi egentligen med det, Åsa? Jo, men vi är ju alla eniga om att klimatomställningen måste ske och att energisektorn kan spela en väldigt viktig roll i det här. Samtidigt så är det väldigt lätt att stöta in i målkonflikter när ett nät ska byggas ut eller när ny produktion ska komma på plats. Och det här är frågor som vi som samhälle måste titta på tillsammans. Detsamma gäller kostnader. Naturligtvis kommer alla de här investeringarna att kosta. Hur fördelar vi det här i samhället och vad är samhällets syn på det här framåt? Sen ska det ju, vi ska ju bygga ett helt nytt elsystem på 20-25 år. Vi behöver lika mycket el som vi idag använder. Det är alltså plus ett system minst som ska byggas. Vem ska göra det här? Här finns en stor kompetens, jag vet inte om jag ska säga utmaning eller möjlighet. Det finns väldigt mycket jobb i vår bransch framöver, och det är en fråga som vi måste lyfta upp på agendan också. Hur kan vi då säkerställa detta?
Ja, då är ju vårt medskick här till politiken att vi måste tydliggöra ett samhällskontrakt eller energins samhällskontrakt. Och det här handlar om de här målkonflikterna. Vi ser att det här behöver göras, men vi måste då göra en avvägning kring klimatnytta, lokal miljönytta och skaka hand här som samhälle på vad är överordnat vad i vilken situation för att vi ska nå våra mål om fossilfrihet till 2045 som land. Och här behöver vi politikens hjälp att döma av det här. Och det här måste ju ner hela vägen i arbetet i länsstyrelser och det lokala arbetet kring detta. Så det är en väldigt viktig fråga. Sen har vi frågan om att korta investeringarnas ledtider. Vi har ju väldigt bråttom. Vi ska som sagt ha ett helt nytt energisystem på plats till 2045. Då har vi inte tid att vänta 10-12 år på en stamnätsledning. Och det här vet vi ju alla om och det råder stor konsensus i dessa frågor. Icke desto mindre så måste ännu mer insatser till här. Och vi ser att en utmaning som vi har identifierat är att det är ju resursbristen på myndigheter och regeringskansliet. Här kom ju tillskott i höstbudgeten med ökat anslag till Energimarknadsinspektionen till exempel. Men vi ser ju att det här behöver vara mycket mer långsiktiga satsningar för att vi ska få det här att hända på riktigt. Ett tredje område då är ju kompetensen och hur vi säkerställer kompetensförsörjningen framåt för vår bransch. Vi behöver som sagt händer och fötter. Och så, jag har hört siffror som är så höga som att vi behöver 100 000 nya medarbetare till branschen om vi ska kunna klara av den här utmaningen eller möjligheten, ta den här möjligheten över tid. Det här innebär ju att vi behöver fokusera från allt till förstärka yrkes- och specialistutbildningar kring elkraftsingenjörsutbildningar etc. Men det här handlar ju även om frågor om digitalisering och beteendeförändring. Det är ju egentligen, vi välkomnar alla yrkesgrupper till oss. Så den här frågan måste vi också ha högt på agendan. Ja, vi har ju inte hela dagen på oss tänkte jag säga, även om det hade varit trevligt. Men så det är helt omöjligt att täcka alla branschens viktigaste frågor. Utan vi har ju försökt göra någon form av, eller du har försökt göra någon form av inflygning här utifrån vad energiföretagen och våra branschmedlemmar tycker är viktigt att fokusera på i de här frågorna. Men vad krävs nu för att detta ska kunna genomföras? Detta pass adresserar ju politiken och valet inför 2022. Så vad behöver vi göra nu för att genomföra det här? Finns det några liksom key factors i det här? Ja, men en sak att ta fasta på är ju att det finns ändå en bred samsyn i politiken kring många av de här frågorna. Som vi hörde här i passet på förmiddagen där Hannes intervjuade alla de energitalespolitiska personerna från de olika partierna. Och sen i debatten som följde så finns det ju många områden där man faktiskt är överens. Nu ser vi ju alla fram emot presentationen av elektrifieringsstrategin som kommer här den 28 oktober. Och här finns ju många av de frågor adresserade som skulle behöva göras för att kunna möta den här minst fördubblingen av elanvändning i Sverige framåt. Och då är ju verkligen vårt medskick. Låt oss då ta fasta på de saker som vi är överens om här i politiken och jobba med dem så att vi kommer framåt. Och oavsett färg på den regering som vi ser tillträda om ett drygt år efter valet så hoppas vi ju att man kan ta det här arbetet med sig kring det man är överens om så att vi inte behöver börja om från början i de här viktiga frågorna för då kommer vi inte hinna i tid. Fokusera på det som man är överens om, inte bara på det som man inte är överens om helt enkelt. Det är verkligen vår önskan. Ja. Ja, vi är många som med spänning ser fram emot den här kommande elektrifieringsstrategin. Det blir årets viktigaste lektyr, eller hur? Att läsa ordentligt.
Och om en stund ansluter också då energiminister Anders Ygeman till studion. 15.30 tror jag, Åsa. Vad är det du vill ta upp med honom? Ja, vi har ju agendan här helt enkelt. Det är ju alla de här frågorna och hur politiken jobbar med dem framåt. Så jag ser verkligen fram emot det samtalet och hoppas att ni kommer tillbaka då. Vi ses igen 15:30. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.